Ja, då vill jag bjuda allihopa jättevälkomna. Det är så kul att se nya människor. Alltså ibland är det gamla som kommer igen, men det är alltid trevligt att träffa nya. Och det här handlar ju om hjärnspöken. Och vill du kunna rida utan bekymmer och vill du kunna gå positivt till stallet så har ni kommit alldeles rätt, för vi ska gå igenom lite grann här idag om just hjärnspöken. Och så tänkte jag presentera mig. Jag heter Anna Axell och jag har ju haft hästar hela mitt liv. Jag fick min första häst när jag var 15 år och sen har jag praktiskt taget inte varit hästlös sedan dess. Så jag har varit sadelmakare, jag har varit hästhandlare, jag har ursäkta, det blev lite sådär. Det är många som kommer in och kollar det också. Och jag har varit hingsthållare och fött upp hästar i över 30 år. Så jag har lite erfarenhet med hästar. Det är inte för att skryta jag säger det, men för att ni vet vem jag är och vad jag står för. Och så är det ju så, hur kommer det sig att jag håller på med det här och hjälpa folk som har svårt för att komma upp på hästen och komma igång och kanske lite rädda för att rida? Det är ju för att jag själv har genomgått det. När jag var ung så var jag inte ett dugg rädd. Alltså jag kunde rida allt med fyra ben, höll jag på att säga. Jag har ridit jakt, fälttävlan, hoppning, dressyr, västern också, you name it. Och har aldrig varit rädd innan. Men så hände det lite grann. Jag fick barn först och främst, så jag hade ju ett lite längre uppehåll ifrån ridningen. Vilket ju är ganska naturligt. Vissa kan ju rida när de är gravida och så, men jag hade inte den förmån och sen blev jag opererad och då gick det ju år efter år och jag har ju haft hästar hela tiden. Och då kommer ju liksom det dåliga samvetet in där. Ja, men jag har hästar, jag måste rida. Och jag har ändå liksom hållit på. Jag har ju tömkört och jag har ju som sagt varit hästhandlare, så jag har ju haft hästar i mängder. Men har ändå inte riktigt velat rida. Det tog några år innan jag kom igång igen. Vi ska se, där är någon här som har öppet. Jag stänger för micken här, så vi inte hör i bakgrunden. Jag ville ju jättegärna rida. Jag visste ju hur det var att rida och jag kom upp lite ibland, men när det är saluhästar så tänker man, jag tar den här för att den behöver ridas till lite grann. Och så tänker man att ja, men det är som att cykla, det är bara att sätta sig på hästen igen och så kör vi. Men det är ju inte riktigt så. Och det händer ju mycket i kroppen på en när man får barn med. Och det händer mycket om man är borta ifrån ridningen ett tag, både i kroppen och i själen. Så det kan vara väldigt svårt att komma igång igen. Och för mig tog det som sagt flera år. Red lite spontant från och till, men var alltid rädd och hjärnspöken började där. Ja, men hur ska det gå nu och hur ska det gå för den andra? Ja, vågar jag och trava eller hur är det? Så det har ju liksom kört i huvudet på mig. Och så för några år sedan så började jag på ett annat jobb. Jag sålde vitaminer eller vad man säger, man kallar det för MLM. Så jag kom in på och lyssnade mycket på sådana coacher som vill att man ska tänka positivt och så vidare. Så jag fick vridit hela min tankegång och kom riktigt bra igen med hästen. Och idag rider jag utan att vara rädd. Det är så skönt att man kan bara slänga sig upp och rida och tänker inte på det längre.
Och det tänkte jag då, jag flyttade till Ungern här för ett par år sedan, och så den här, all den kunskapen man har, ska man bara slänga den iväg eller ska man använda den till någonting? Och då kom jag på att man kan ju faktiskt hjälpa andra människor. Det visste jag innan, men att man kan använda Zoom och man kan använda internetet på det här sättet, och det har jag varit väldigt lycklig för, och man har kunnat hålla kontakten med nära och kära också under den här pandemin. För den kom ju faktiskt inte så lång tid efter vi hade flyttat hit, och då vill man ju gärna hålla kontakten. Så att på detta viset har jag kommit in på just den här vägen, och jag tycker det är så roligt att hjälpa folk. Jag har hjälpt en hel del, och just den här glädjen när man kommer igång och man inser att varför har jag gått och väntat så länge på detta? Varför har jag inte kommit igång? Men det är någonting som händer inom en, och där kan man behöva lite hjälp ibland. Ska se. Här. Det är någon som inte har stängt för micken. Om ni som kommer in, att ni trycker på den lilla micken så den blir röd med ett streck över, så hör jag inte bakgrunden. Hur ett hjärnspöke blir till? Ja, det finns där alltid, alltid. Det är så här att man har ju en hjärna, förhoppningsvis. Och den funkar på det viset att man har det som vi kallar för en reptilhjärna. Den heter något annat, men de här fina orden använder inte jag. Men man kallar den reptilhjärnan för man har ju haft den i många, många år och många generationer. Nu kommer det fler här. Den hjärnan är gjort för att skydda oss, och den är ju kanonbra om det kommer en dinosaurus rex och skrämmer oss och vi ska springa iväg. Eller en sabeltandad tiger, som vi brukar kalla dem, som hästarna är rädda för. Men i dagens läge så funkar den inte helt riktigt efter föreskrifterna, för att vi har inte så mycket att fly för egentligen. Den kan ju vara bra om man kör 200 kilometer på motorvägen och den varnar en och säger, ja, men nu ska du ta det lugnt. Så att vi ska se, där är fler här som inte har stängt micken. Jag kollar bara lite här så att vi inte hör. Det blir väldigt mycket ljud här hos mig om inte micken är stängt hos ni som är med. Och den här hjärnan funkar på det viset att alla intryck som vi får, den går igenom den hjärnan. Så därför så är den alltid uppmärksam på om det är någonting vi ska vara rädda för. Och ni har kanske funderat på att om ni ska göra någonting nytt, så kommer den, så börjar den att prata. Ja, men gör inte så, för att det kan hända det och det och det och det. Och ibland så kan den liksom köra på, så man är helt ute i väldiga fantasier innan det har hänt någonting. Jag vet inte om ni någon gång har skulle ringa till någon, kanske söka ett jobb eller något sånt. Om man sitter och föreställer sig, ja, men de säger något så, om man förbereder sig på att vad ska man säga och hur ska man göra, och man är jättenervös och hjärnan kör bara, och då blir något utslängt igen. Och så till slut så tar man sig i nacken och ringer upp, och så blir det inte alls som man har föreställt sig, utan det kan bli väldigt trevligt istället. Men så hittar hjärnan på för oss. Och det är inte riktigt något man kan hjälpa. Det händer helt automatiskt. Därför så har jag skrivit, tro inte på allt du tänker. Det är ju så här att ni har nog hört att man blir fostrat
Redan innan man fyller 7 år så har man fått en massa intryck som sitter inne i hjärnan hela livet. Och det präglar en. Och de här intrycken man får, var kommer de ifrån? Jo, de kommer från andra människor. Och hur har de fått dem? De kommer från andra människor. Och där blir man ju inpräntat med religion, fostran, hur man ska göra, hur man ska prata, hur man ska bete sig, vad man ska vara rädd för, vad man inte ska vara rädd för. Och det är väldigt olika från land till land, från familj till familj, vad man känner är värden i livet. Och då får man alla de här intrycken och liksom behandla dem i sin hjärna och då får man ut någonting som man tycker är rätt. Och ni har väl i alla fall någon gång försökt att diskutera med en annan människa om en sak och man inte är överens. Och man sitter och tänker, ja men hur i hela friden tänker de? Varför är de inte eniga i det jag säger? Jag har en massa bra argument. Och den andra personen tycker inte alls på det viset. Det är som man har blivit uppfostrad, hur man tänker, hur hjärnan fungerar och så vidare. Din yttre värld speglar din inre värld. Och vad menar jag med det? Det är ju alla de här värdena som vi får inpräntade i hjärnan gör ju att vi agerar på ett visst sätt. Man kanske ha en pappa som är doktor och en mamma som är sjuksköterska. Ja, men där kanske man fortsätter inom dessa ramarna. Man har fått inpräntat att det är jättebra att hjälpa människor. Det är jättebra med medicinalgrejerna och så vidare, så vidare. Att man då, man ser ju ofta det att barnen går i föräldrarnas fotspår. Om man blir präglad med det. Sen finns det ju också andra som säger, nej men det här vill jag inte för att jag vill inte vara som mina föräldrar. Men din yttre värld speglar alltid din inre värld. För att det som du väljer att göra, om du väljer att gifta dig, och du väljer att köpa en häst eller du väljer att cykla till jobbet, allting speglas i dig. Alltså, så som du tänker blir din yttre värld. Och hjärnan uppfattar bilder. Den ser egentligen ingen skillnad på om, alltså om man ser en film, om detta är rätt eller fel. Utan den tar in alltihopa. Och så får du med dina värden avgöra om det är någonting som du vill ta till dig eller inte. Men bilderna stannar inne i hjärnan och det kan man inte få bort. Ni kanske har upplevt någon gång, det har jag själv i alla fall, att man upplever något som är väldigt hemskt. Och den här bilden kan man inte få bort. Man kanske har sett en film som är hemsk och de där bilderna fortsätter att dyka upp. Som jag sa så är ju hjärnan en databas. Den tar in allting som du upplever från du är liten till du blir gammal. Och det kan man inte hjälpa, det kan man inte göra någonting åt. Vi har ju alla våra sanser, syn och hörsel och lukt och smak och så vidare, så vidare. Och allting lagras inne i hjärnan. Och vi kan inte riktigt vi kan styra något sånär vad vi vill ta in eftersom vi kollar på de saker som vi tycker om. Och om man till exempel gillar hästar, ja men då tittar man mycket på hästarna och läser mycket där. Jag ska bara se, där är någon som har sin mick öppen. Jag hör er.
Om ni vill vara snälla och stänga den där lilla micken. Om ni ser den, trycka på unmute heter det. Tack. Nej, där är fortfarande några, hör jag, som inte har gjort det. Se om jag hittar er där. Så. Det blir ju lite så att man tänker, vad är det som händer? Min hjärna uppfattade det. Men du kan inte styra vad du får in om du har ögonen och öronen öppna och så vidare. Det kommer i alla fall. Men däremot så kan du lära dig att välja vilket som du vill fortsätta att tänka på eller fortsätta att fördjupa på något sätt. Det är inte så lätt, men man kan använda väldigt många tekniker. Jag har lärt mig en del och det är väldigt, väldigt bra. Just det här när man har sett eller hört någonting som inte är så roligt, som man inte vill ha längre. Och det är ju så att när man upplever någonting som inte är så bra, om man är på dåligt humör eller ledsen eller så, så har vi ju ett kroppsspråk. Man ser ju på långt håll om en människa är ledsen. Man har tittat ner i marken och axlarna åker upp och man är lite sådär och ledsen i ögat och alltihopa. Och tvärtom också, när man är glad så tittar man mer upp, axlarna åker bakåt och man smilar och det går ju upp till ögonen så att man visar med hela kroppen. Och det är ju ett kroppsspråk som man också kan använda till mycket. Till exempel om man är riktigt ledsen och man har sett något dåligt eller hört något, så kan man via sitt kroppsspråk förändra detta. Om man är ledsen, så istället för att titta ner, så titta upp, och axlarna bakåt, och sen kan man ta upp armarna och titta upp i luften. Och ni kan testa detta. Det är faktiskt helt fantastiskt. Man kan ha en dålig tanke. Om ni tänker på någonting som har hänt som är jättetråkigt och så ni försöker med er själva och så gör den här övningen och tittar upp och så armarna upp och så försöker tänka på det igen. Det är nästan omöjligt att tänka tråkiga tankar om man har den där positionen med armarna upp och ögonen upp emot himlen. Och det används ju ganska mycket, alltså när folk de ber och så, att de blir glada, upp med händerna, alltså segers grejen där. Och det kan man använda om man är ledsen, om man inte vill vara det, om man tycker man känner sig nere, upp med armarna och så titta upp. Och då känns det faktiskt i hela kroppen att man ändrar lite saker där. Så är det ju tyvärr så här att hjärnan är inte alltid med på att man ska vara glad. Jag vet inte om ni har provat någon gång när ni är hemma och ni är trygga och allting är bra och man dricker kaffe och det är mysigt och det är ingenting som hotar och allt är bra. Ja, då helt plötsligt så börjar man att hitta negativa saker. Antingen så sätter man på TVn och tittar på nyheterna. Det kanske är något smaskigt där att titta på. Eller så är kaffet kallt och fy och det var inte bra. Har du hört om den här? Och han har också gjort så och så. Det är precis som hjärnan vill att det ska hända någonting. Och det kan man ju också hindra den i. Just det här, titta inte för mycket på nyheterna. Det är bara tråkiga saker för det mesta. Nu kommer det fler folk. Man kan också, som jag säger, om man
uppleva något tråkigt, ha en annan position i kroppen och försöka att få väck det. Och tänk positivt. Ja, det är inte alltid så lätt när man är ledsen. Men man kan hjälpa till en hel del. Till exempel om hjärnan berättar för en att nu är du trött och du är sur och liksom man känner man hänger mer och mer. Så kan man prata med sig själv. Det är många som gör det och ibland så får man lite tji för det. Jag brukar göra det i alla fall. Och liksom prata positivt. Säga, men du har så mycket att vara tacksam för. Alltså du har kläder på kroppen, du är mätt, du behöver inte svälta, du har hus. Alltså det finns mycket, mycket saker man kan vara positiv för. Och så kan man säga till sin hjärna, ja det är snällt av dig, du är som en överbeskyddande mamma. Tack så mycket för att du informerar mig om detta negativa. Men nu har jag faktiskt tänkt mig att jag ska vara glad. Och det låter lite konstigt, men när man har testat det här några gånger och gjort det så funkar det. Och man säger ju alltid bara tänk positivt. Ja, det är så lätt för dig att säga, men det och det och det händer. Ja, det gör det för oss alla människor. Allihop. Alltså man kan inte leva ett liv utan att det händer väldigt mycket negativt. På det ena eller det andra sättet. Men man kan bestämma själv hur ledsen man blir, hur mycket man tar till sig, hur mycket man grunnar över detta. Man kan alltså hjälpa sig själv en bra bit på vägen med att tänka positivt och prata med sin hjärna och säga att den också ska vara positiv. Fokus och handling hjälper. 2 sekunder bara. Ja, en lampa som säger en massa grejer här. Fokus och handling. Det vet ni ju också att den här tanken som man har när man står och ska upp på hästen och är lite rädd. Den är alltid före en. De negativa tankarna som kommer är ju någonting som man hittar på. Det är ju ingenting som har hänt. Hjärnan säger till en, ja men akta dig nu när du sätter foten i stigbygeln. Akta dig när du sitter upp. Hästen ser spänd ut och det går nog inte att lita på. Men i det ögonblicket att vi gör någonting så kan hjärnan inte fokusera på sin negativitet. Så att om man då pratar med hjärnan och säger, ja men tyvärr, jag har faktiskt tänkt mig rida och det händer ingenting med det. Då hjälper det. Även när du lägger fokuset på någonting annat, till exempel om du är rädd när du sitter på hästen. Man kan ju alltid känna när hästen börjar spänna sig. Det har ni nog varit med om. Man ser att den höjer huvudet och öronen uppåt och tittar åt ett håll. Det kanske kommer en älg eller en bil eller någonting. Och du känner att den spänner sig i hela kroppen. Och som jag berättade innan så har du ju precis samma själv. Om du är ledsen så har du axlarna ner och tittar ner och du är spänd. Och lika mycket som du kan känna hästen, hur den spänner sig, lika mycket kan hästen känna att du spänner dig. Så i det ögonblicket att hästen blir rädd och du också blir rädd och blir krampaktig i dina händer och axlar och så vidare. Då tänker ju hästen, oj då, matte eller husse blir också rädd. Så då är det säkert någonting som är väldigt, väldigt farligt. Och då är det lika bra att vi sticker och inte stannar här. Därför så
som sagt så kan fokuset hjälpa att du kanske har fokus redan innan på någonting annat. Att du tänker, nej men när jag kommer upp så gör jag en halvhalt eller jag vänder runt och rider andra hållet. Så du allaredan har planerat vad du ska göra innan du sätter dig på hästen eller när du sitter på den. För då kan hjärnan fokusera på detta. Då fokuserar den inte på att du är rädd och spänner dig. Utan gör man någonting, och det kan vara likadant om man, som jag säger, man sitter på hästen. Man kanske koncentrerar sig på att rida över en bom eller kring en hink eller någonting sånt som gör att du fokuserar på det du ska göra näst istället för att låta hjärnan bara köra iväg med dig. Och det är där du ska lära att lita på dig själv, på dina tankar. Och det finns som sagt väldigt många sätt att kunna bli av med de här tankarna. Ett bra sätt som jag brukar lära ut, det är ju att andas. Vi andas ju hela tiden, men just att göra en andningsövning gör att du fokuserar på andningen. Och det behöver inte ta så lång tid, utan man bara liksom slutar ögonen och så tar man in luft genom näsan och så blåser man ut det sakta genom munnen. Och det kan man göra en 2-3 gånger. Så känner man liksom att kroppen lugnar sig i och med att hjärnan har något annat, något positivt att fokusera på. Så är man väldigt spänd innan man ska upp på hästen så kan man ta och göra den här andningsövningen bara lite grann. Det behöver inte vara mer än en minut. Då har du lugnat dig själv, du har fått en annan kroppshållning och det liksom sjunker in och så fokusera på det nästa du ska göra, inte vad hjärnan säger att det är livsfarligt eller något sånt. För då, det är ju så att skulle man alltid lyssna på hjärnan så hade man ju inte kommit ur sin säng överhuvudtaget. För det kan alltid hända saker. Och det finns ju som sagt inga gränser för vad hjärnan kan hitta på. Alltså, den har ju mycket, mycket bra fantasi. Sen är det ju detta med att inte komma igång. Det har ju många sidor. Man kan vara medveten om att man är rädd. Man kan vara medveten om att man inte kommer igång. Men ibland är det omedvetet. Jag har ju själv haft det lite så att jag ville gärna rida. Jag ville verkligen komma igång. Jag visste bara inte riktigt när jag skulle komma igång, hur jag skulle komma igång. För att det tar ju en massa commitment eller vad man säger att komma igång. För då måste man ju lova sig själv att det här ska bli av och det ska bli träning och det ska bli många gånger i veckan. Det räcker ju inte med en gång var tredje månad. För då blir det ju samma sak när man ska igång igen. Och då är det lite att man går i stallet och tänker, ja men jag ska nog också komma igång med hästen. Men nej, jag måste sopa här först. Eller nej, hästen har inga skor på nu så det är bättre att vänta. Och sen nästa månad när våren kommer så då börjar jag, då kommer jag igång. Och det kan vara så både med ridning och det kan vara så med bantning, det kan vara så med träning eller vad som helst. Vi har någonting i kroppen som har svårt för att ta ett sådant stort beslut. Och därför så brukar jag säga, ja men börja smått. Ta inte ett stort beslut att nu ska du igång med rida, nu ska du träna för att på ja, midsommar ska vi på tävling eller något sånt där. Utan ett litet steg åt gången så går det mycket bättre. Då är det överkomligt. Då kan man fokusera på det. Man kan få tankarna på det och komma vidare. Och så är det ju frågan då, när är rätt tid att komma igång? Ja, för mig var det ju för många år sedan. Innan jag äntligen kom igång.
Och bästa tiden är ju nu och inte imorgon eller om 3 månader eller ja, ni vet vad jag menar. Men det kan vara svårt, verkligen, att få den här tanken att nu måste jag. Och det värsta är ju det dåliga samvetet, tycker jag. För att man vill ju gärna och man kan inte förstå varför man inte kommer igång. Och då har man dåligt samvete över sig, för sig själv, man har det för hästen och maken tycker varför har du en häst i stallet när inte du rider och så vidare och så vidare. Det ena tar det andra. För dig som gärna vill börja nu och tänker att nu ska jag äntligen göra detta men vet inte riktigt hur du ska sätta igång och hur du ska göra och det är alltid svårt att vara själv. Så har jag gjort en ny kurs. På 6 veckor eller mindre så får jag bort din rädsla och tvekan inför ridningen. Där är steg för steg anvisningar så du vet alltid vad du ska göra varje dag. Och du väljer själv hur lång tid det ska ta. Men den är gjort på 6 veckor så gör du en liten grej 5 till 6 dagar i veckan så vet du att du når ditt mål inom de här 6 veckorna. Men tycker du att du hinner inte med och du vill dra ut lite grann på tiden så går det jättebra också. Men det är små saker som du ska göra varje dag så det är inget svårt alls och du har inte svårt för att få tid för det. Vad skulle detta göra för dig? Hur länge har du varit rädd? Hur länge har du tvekat om att komma igång? Och hur lång tid vill det ta dig att klara detta själv? Jag vet för mig tog det flera år innan jag kom igång igen och därför så har jag gjort den här kursen just för att det ska kunna gå lite fortare än som så och du får hjälp och stöd på vägen. Du har ju nytta av detta resten av livet. Kursen behåller du och du kan ta fram den om du nu till exempel gör ett uppehåll över vintern eller så, så kan du titta på den igen nästa vår och komma igång igen på samma enkla och ofarliga sätt. Med verktyg och stöd så kommer du igång på 6 veckor utan tvekan. Och som jag berättade innan så tog det flera år för mig innan att jag kom upp på hästen igen och red ordentligt. Och det var ju för att man hela tiden hade ursäkter och man hade inte någon till att hjälpa sig precis. Jag hade ju hästarna hemma och svårt att komma iväg och få någon hjälp till detta. Men här får du hjälpen och du har den hemma. Du kan titta på den när du vill på datorn eller i telefonen. Du kan ha den med dig i stallet. Så du kan titta när du ska ha hjälp till vissa grejer och tänka, vad ska jag göra nu? Och kursen kan du ju börja precis när du vill. När du har fått hem den så kan du titta och kolla och gå fram och tillbaka i den och se allt vad som händer och sker. Normalpris har jag haft 4 500 för att det är ju 6 veckor som sagt var. Där är hjälp till dig 5 till 6 dagar i veckan. Och innan har jag haft personlig coaching med i så att man har kunnat fått hjälp 2 gånger i veckan och alltså personlig coaching. Men den har jag tagit bort och ersatt med digitalt precis som detta. Så det känns som jag är där och jag kan hjälpa dig. Men den är gjort så att du kan titta på den många gånger och därför så kan jag sälja den lite billigare eftersom jag inte behöver att vara där personligen varje gång du ska göra någonting. Så därför så säljs den till detta enormt billiga priset av 1500 kronor. Och där har du som sagt steg för steg plan att följa. Det är ingen tvekan om vad du ska göra och den passar till alla som inte är igång med deras häst. Alla som är lite tveksamma för vad de ska göra. Och så ger den en poäng varenda gång du har utfört ett litet arbete.
Till exempel om du har sadlat hästen eller något, så är det en knapp du trycker på och så får du ett godkännande plus en poäng så du kan samla poäng. Så det är jätteroligt och skoj att komma igenom den här kursen på alla sätt och vis. Den innehåller först och främst hitta ett mål och göra en plan, vilket är väldigt viktigt att du vet vart du ska gå. Utrustning och säkerhet, allt vad som det gör för att du känner dig säkrare och du sitter bättre på hästen. Balans och sits, också hur du sitter och vad du ska göra för att du får bättre balans på hästen så att du inte ramlar av. Förstå din häst, uttryck och förhindra olyckan innan den händer. Stallmiljö och utfodring, hur du ska tänka när du har en häst som kanske är pigg eller den är för slö. Och mental träning som är jätteviktig för någon som har hjärnspöken och har det här i huvudet när man ska upp på hästen, att hur ska det nu gå? Många bra träningar för det och du får bort hjärnspöken, du får ett nytt sätt att tänka. Sen har du tillgång till fria frågor på mail. Har du något problem eller någonting så kan du bara skriva och så får du svar inom, ja, möjligen 24 timmar, men är det en helg så kanske det går lite längre tid, men så fort som möjligt så får du svar på det. Här är min hemsideadress www.anneaxell.com och där kan du hitta ännu flera detaljer kring kursen och alla de andra bra kurserna som jag har. Det finns alla möjliga sorters. Och betalningen sker antingen på PayPalMe, Anna Axell, eller på Swish. Det finns också, den här kursen kan du betala direkt på kursen och det går jättebra och då är det bara att trycka på länken så får du en formel som du ska fylla ut med din mailadress och så får du den hemskickat till dig. Om du nu inte riktigt vet om den här kursen är någonting för dig eller du kanske har några andra önskemål, du kanske vill ha personlig coaching eller något annat, så har jag ett erbjudande om fritt samtal. Du kan ringa, eller rättare sagt, du kan beställa ett samtal så ringer jag upp dig och så kan vi prata i nästan en timme om vad du ska göra för att komma vidare, vilken kurs som passar bäst och så får du se om det är någonting som passar dig. Gör det inte är det helt okej, men då kanske du har fått lite kött på benen om hur du ska gå vidare. Och de jag har pratat med innan säger alltid, ja men det är så skönt att kunna prata ut om detta. Så man vet var man står och vad man ska ta som nästa steg. Tack så hemskt mycket för att du tittade på den här videon och jag hoppas att det har hjälpt dig mycket i framtiden. Och skulle du inte vilja ta kursen så kanske du har fått hjälp av videon innan och jag hoppas att jag kunnat hjälpa så många som möjligt. Och vill du träffa folk som har samma problem och vara i en grupp där det händer saker och ting hela tiden. Vi har webbinar, vi har allt möjligt. Så är du hjärtligt välkommen i min Facebookgrupp som heter Inspirationsgruppen för ryttare. Du hittar länken på min hemsida och annars så kan du söka på namnet så är du välkommen att bli medlem där. Hoppas att vi ses och hörs igen. Tack för en trevlig stund och ha det så bra och lycka till med hästen i framtiden.